Idag är det onsdag den 19 augusti 2020. Nu har vi Åsbygård i Vidbo. I det här huset bodde vi när jag var liten. Som närmast här. Verandan fanns inte. Och häcken var höger. Ungefär lika som till överkanten på fönstret. På nedervåningen. Men annars är det ungefär lika som nu. Och i mitten på det där långa huset, där var affären. När jag var liten. Sen lagde den ner på början på 70-talet. Idag åker jag Volvo XC70 D5 2004. För grabben åker, har åkt till västkusten med en kompis. Så han lånar XC40 D3 2019. Nej, Holland är det. Vet inte vem det var. Hans kompis är från Ekerö som var hämtade honom. Så åkte de till västkusten. Han var dit förra året också. Då var det med en annan kompis från Örebro. Det här är Vidbosocken i ungefär här från en mil till Arlanda flygplats. Här åkte jag när jag var åkte moped när jag var 14 år. Då åkte jag, hade jag var som en gångväg upp här. Den är helt borta nu, men det gick ungefär rakt upp här. Det var inte så brant, men lite i alla fall. Så åkte jag på, det gick nog här ungefär. Så åkte man på andra sidan där runstenen. Där runstenen har jag. Den hittar de aldrig någon andra. De vet inte ens om var den finns. Kan finnas i den här västra boden här. Här västra boden finns här. Så är det gult och så östra boden där borta. Västra boden och östra boden är röda. Sen är boden där, den är gul. Och östra boden som är där, som man filmar nu, röda. Den är väldigt gammal. Jag kollar på en karta från 1839. Då är det bara det huset som finns med av de som är nu. De andra bostadshusen låg längre in här på tomten. Och det här fanns inte heller. När det var affär, då åkte man ju här när de handlade. Sen var det ganska mycket bilar som körde. Men själva riktiga vägen var där redan då som man filmar nu. För att vägen som filmar här bak som inte syns. Ja, det syns ju staketer. Det är bara att säga staketer. Den såg ju klar 1954 innan vi flyttade hit. Kommer en Honda Goldings ut så. En stor motorcykel i alla fall. I alla fall så 4 september 1976 då fyllde jag 15 år. Men på sommar 1976 innan jag fyllde 15 då hade jag en DKV-moped som jag köpte av brorsan. Och det var den jag åkte med här. Jag hade ingen lys och sånt. Det var rätt fin moped med vaggram. En 65 med vaggram. Och, inte skickig på sådär men modellen. Den var röd och svart. Röd tank och kåpor på sidan så var svart ram och så aluminiummotor. Victoria motor, treväxlad och så var grejerna på växelspaken. Till växelspaken låg upp på växellådan. Och det var fin modell med vaggram och så här. Och sen när den borrade sen motorn, pappa Sture och min brorsa Rune och jag var till Uppsala. Så det borrade den. Och då sa jag kan ta upp en 70 kubik om du vill så. Ja, Rune och pappa tyckte att vad bra, vad tycker du om det? Och jag sa ingenting, men jag tänkte att den ska ha den här 15 sen. Och sen hade man inte det begreppet som man har nu. Det har varit jättefint att få en 70 kubik. Det har gått fint, finare. Man tänkte att 70, det blir lite läskigt kanske. Så. Men det blir bara att den har gått lite finare än man gjorde. Så den har varit 50 kubik. Däremot var det ställbart munstycke på den. Och ofta på gamla mopeder, de är ofta, då ska det vara en hästkraft där. Från 61 fick de vara det. Innan var det 0,8. Men det är inte ovanligt att de är lite till redan från standard. Och så ställbart munstycke kanske var 2,5-3 hästar. Det är svårt att säga, men 2 så kanske var lite drygt. Och sen 15 sen, då den Suzuki-moped. Den var ju en hästkraft. Och det har man ju lärt sig efteråt sen att dubbel så stark går inte alls dubbel så fort. Och så var med DKV, den gick ju kanske lite över 40. 40-45 där någonstans emellan. Lite över 40 ska jag tro. Och min Suzuki-moped gick ju 30. Men jag tror det kom med att vara dubbelt så stark. Och det var ju ungefär. Och det kändes ju inte som att man var 10% 30% stark. Utan det kändes ju dubbelt så stark ungefär. Det kändes som stor skillnad. Det kändes inte alls lika. Mycket starkare känns det. Och den kanske inte behöver vara 3 hästar med ställbart munstycke, det vet jag inte. Man fick ju skruva på ibland när man satt och körde så går fint. Men det 3 hästar kanske det var, men lite över 2 kanske.
Och här åkte man upp lätt för den här backen. Den var väl lite lättare också med lite grejer borttagna, lysen och sånt där. Men Suzuki vägde 74 kilo. Ja. Nu ska jag gå ner till Hammhagen som ligger här bakom. Det har inte varit på 42 år tror jag. Tror jag var 1978 sist. Och grabben, han är ju 20 nu. Han är född 00. Och det känns ju som... Det är lite mer dubbelslänga där nere vid Hammhagen. Men det känns som det är 4-5 gånger så länge. Kanske mer. Jag var 16-17 år när jag var där nere sist. Exakt vilken månad jag var där sist vet jag inte. Men jag ska gissa på hösten så kanske jag hade fyllt 17. 1978. Men det är inte säkert. Jag kanske bara var 16 till mig. Så det huset bodde jag i. Eller vi. Fram till... februari 1979. Vi bodde där 15 år. Så när som på en månad då. Vi hade arrende ut till 14 mars 1979. Men vi flyttade en månad innan. Flyttade vi 3 kilometer åt det hållet. Vi åkte höger, alltså vänster. Så här från ungefär 3 kilometer. Så det är märkligt att man går här. Här var för nästan ett år sedan, första lördagen i september, har de så här hembygdsdag. Och förra året var jag här då. Så här var det så länge sedan. Så jag åkte förbi någon gång också, kanske efter det. Kommer inte ihåg, jag åkt någon gång här. Men nere i Hammhagen var länge sedan. Och det är långt bland varven här med. Hej då. Kommer lastbil lite rörelse. Där är smedjan som man filmar i en annan film. Jag berättade att jag såg en avsnitt när jag var liten. Asnå 50 som vi lekte ibland. Hej då.